Tjenare Felix här, jag tänkte visa hur ni gör enklare fyrverkerier. Ni börjar med att ta ut vilken färg ni vill ha, så kan ni blanda. Lägger du färgen högst upp, krut där. Tar du ut den färg du vill ha, så kan du lika gärna byta färg om du vill. Så du kan köra med olika många färger, vilket jag tycker är mycket snyggare. Vänta. Så tar du ut dem. Och sen när du har gjort det, så lägger du liksom färgerna här uppe som du vill ha. Nu vill jag välja att jag vill ha de här tre färgerna. Papper under i sidan och krut. Så tar du bara ut. Och desto mer krut du lägger in så här, så blir det liksom, desto längre flygtid blir det. Och desto finare blir det. Så, det var allt för mig då. Hej då! Ja, prenumerera gärna på mina videos. Jag kommer lägga in många Minecraft-videos som du kan få mycket byggtips och allt sånt där. Så, tack för att ni kollade. Hej då! Okej, förlåt att micken lät dåligt. Jag ska försöka fixa det nästa.